Yes, jag står här med Friberg från NIP som är nybliven gruppvinnare. Hur har det gått under dagen och hur känns det att vara här? Jo, som sagt, vi vann alla gruppspelsmatcher idag. Jag tycker vi spelade väldigt bra. Det var inte så stort motstånd kan vi medge liksom, men det var ju mest att man får komma in och känna på spelet här nu. Första LAN-et, CSGO, riktiga LAN-et då. Så det är alltid kul. Så vi ses fram emot morgondagen också där. Yes, det kom en uppdatering igår. Hur känns det? Har ni anpassat er och vad var det som var skillnaden nu? Vad har de uppdaterat? De la ju till det med att om man blir träffad så flyger siktet upp lite samma som det är i 1.6 då. Tycker det är bra. De har dock inte fixat det om man har kevlar eller inte liksom, så att de får nog slipa lite på uppdateringen, men det är bra att de uppdaterar det. Tycker det är bra grej att ha i spelet. Så jag ser fram emot det att de slipar lite på det här. Yes, det är ni och Lemon Dogs som är vidare till morgondagens slutspel. Har du någon koll på de andra lagen som ska spela nu? Vilka vill du helst möta imorgon? Jag har koll på ett lag i den här gruppen, det är Buggit. Jag känner dem från Source då, alla de är Source-spelare. De är väldigt duktiga, de har spelat väldigt högt upp i Source också och de kan skjuta tillbaka. Så det skulle vara roligt att spela finalen mot dem imorgon, tycker jag. Yes, tack mycket med och lycka till imorgon. Tack mycket.